Helgvädret får en stökig start när ett lågtryck med regn, snö och hård vind drar in över Sverige från södra Norge. Lågtrycket drar in över norra västkusten och har fram på fredagskvällen hunnit upp till Stockholmstrakten. Klass 1-varning för kulingvindar har utfärdats från Skagerrak till norra Östersjön. Under natten mot lördag har lågtrycket tagit sig upp mot Norrlandskusten och meteorologen Johan Groth varnar trafikanter att ta det försiktigt på grund av blöt snö och frusna vägbanor i Medelpad och Gästrikland. Även i södra halvan av Sverige får man se upp för blöta vägbanor som även kan frysa på. Blöt snö väntas falla så långt söderut som östra Gotland och östra Svealand. Men enligt Groth är det inte några stora snömängder i fråga om, utan mer att det kan bli isigt på vägarna.